Nej, men alltså dels hade jag en cancerbehandling som varade alltså fram till juni 2021. och Sen blev jag fri från cancer i augusti. Vad fick du för cancer? Blodcancer. En mm. jobbig grej. Så att Jag hade ju cytostatika, alltså cellgifter. Och sen blev jag fri från det där i augusti, september. och Då kände jag mig odödlig. Ja. <laughs> det går fort, man glömmer bort. Eh, och så någon gång i vad blir det nu då? Eh, början av november så åkte jag på RS-virus. Det som drabbar småbarn. Ja. Det är bara en liten lätt förkylning. För det mesta. Mm. Men för mig så blev det rena eländet. Jag fick eh, hjärtstopp, blodförgiftning organsvikt, dialys. och De sövde ner mig i respirator. så jag låg ju i tio, ni, jag kommer inte ihåg det, nio, tio dagar i respirator. Då. Och hur var den upplevelsen? Ja, det var ju både och, för lov att säga. Eh... Jag drömde ju så mycket. Jag trodde ju att jag var ute och reste hela tiden. Särskilt i England, väldigt mycket resor. Jag träffade Boris Johnson på resan. Till exempel. <laughs> men, men det var också mardrömmar? Ja, det var ju mardrömmar också. Men, men framförallt så var det, alltså det var resor i tiden. också. Jag, 1940 var jag i London då och upplevde tyskarnas bombningar. <laughs> det, det, liksom, det är helt bortom allt. Och Jag tyckte att allt det där var så verkligt. Så så... när jag vaknade upp så, så då frågade läkaren mig efter ett tag. Vet du vilket år? Det är? Då tänkte jag Länge, länge. 1959 Sen till slut så här, 1959 så här. Jag, tror, ja. jag är född 1959, så det var väl en kanske. Men, men, var det bara en obehaglig upplevelse? Ja, både och. Alltså, därför att det var ju mardrömmar också. Och jag har ju pratat med många som har legat i respirator i efterhand. Många har ju haft fruktansvärda drömmar. Mm. Och det hade ju också en del så här, mardrömmar. Men också en känsla av att psyket liksom vandrade iväg på egen hand sådär, va? och skapade nya erfarenheter, nästan. Mm. Och, så att det var ju dubbelt. kan man ju säga. Men det värsta var när man vaknade upp där, det dröjde ju några vecka innan man ens fattade. Jag sa till min fru vad att vi var roligt att vi och rest så mycket. Mm. Hon sa att har inte rest någonstans, du har legat här hela tiden. Ja, för det var det.